Nee, ich bin doch dann hat er einen. Dann war han en gång till Norrmalmstorg, vilket en liten servicetorg kan det visa till spåret nummer 7, den blå. Mot Lussen, Gamla stan, slottet, Södermalm, går buss 76. Och mot Stadshuset Kungsholm. Går buss 62 som har sin hållplats till höger om Dramaten. Och till centralstationen kommer man med buss 52 eller 69. Då är nästa Norrmalmstorg och det är redan på plats.